Ha det så jättetrevligt nu, så ses vi om några timmar, okej? Ja. Okej, hejdå. Hejdå. Ja, jag är ensam hemma. Undrar vad jag kan hitta på för roliga saker. Jag kan ta, eller jag menar låna, syrans grejer. Och jag kan hoppa i mamma och pappas säng. Jag kan ta pappas glasögon och läsa syrans dagbok. Gamer framför datorn i 75 timmar. Spela fotboll inomhus. Käka upp mammas nybakta bullar. Åh, det där låter härligt. Och förresten, glöm inte att göra dina läxor. Vänta, va?